Står ju inför en spännande säsong på många sätt då. Det är ju en hel del nya utmaningar som dyker upp. En stora del av laget förra året försvann ju faktiskt. Och vi har ju byggt en ny grupp och det är ju en process i sig att få en grupp att fungera och liksom driva åt samma håll. Och så. Nu tycker jag det har gått väldigt bra, men det är ju en del i utmaningen vi har. Samtidigt som vi ska försvara en gul tröja på här sidan, vilket vi aldrig har gjort tidigare där nere med Emil nu. Vilket också känns väldigt motiverande att försöka bygga ett lag kring det. Samtidigt som det var en damsida som där Britta var den lysande stjärnan och fortfarande är. Men nu har vi stärkt upp med både Hanna och Tia där. Och vi har ett tjejlag som är väldigt slagkraftigt, hoppas vi, och intressant att jobba med. Så att det är ju helt andra, eller många andra utmaningar och möjligheter som har dykt upp. Och det ser vi fram emot att jobba med det här året väldigt mycket.